Först av allt skulle jag vilja fråga er i publiken var ni kommer ifrån. Jag skulle vilja få en liten känsla. Vilka av er tycker att ni kommer från en skolhuvudman? Handen upp. Vilka av er tycker att ni hjälper, eller vilka av er hjälper skolhuvudmän? Och vilka av er är nationella aktörer, till exempel statliga myndigheter? Ja, Vad bra. Då vet vi vilka vi har här, Fredrik. Det kan vara bra när vi pratar. Jag heter som sagt var Eva Sartorius och det här är Fredrik Wellner. Vi tänkte prata lite om en viktig komponent i digitaliseringen. Och den är, syftet med den det är ju dels att ni som har tjänster där eleverna ska logga in ska veta vem vem det är eller veta tillräckligt mycket om den som loggar in så att behovet, eh, precis att, till exempel för eh, licensräkning och sånt, där är uppfyllt. Men man ska inte behöva veta för mycket. Eh, jag tänkte på det här på, på keynoten att det fina här med Skolfederation och liknande lösningar det är att man kan göra privacy by design. Det vill säga att man inte skickar med onödigt många personuppgifter. Och att man har någon man litar på, som man har att göra med. Så att, säga. att parterna litar på varandra, och borgar också för det. Så jag tycker här att vi är, på, vi är på god väg. Och Jag tror inte att alla ni vet precis vad skolfederation är. Men ni som vet vad skolfederation är ni kan nu få sova en liten stund. Men det beror på att när jag själv har lyssnat på de här föredragen tidigare så har jag ibland saknat den baskunskapen som kan behövas. Vad det är till för och hur det funkar. Vi tänker oss här att vi längst till höger har själva behovet. alltså I den blå rutan är den digitala tjänst som eleven eller läraren eller någon annan som har med skolan att göra. Att Det är där man ska logga in och göra någonting. Och om ni nu i publiken och hemma bakom webbkameran, här, sett med mina ögon, tänker er att det där blåa till höger är ne.se då har ni ett enkelt exempel på digital tjänst som inte kräver så mycket personuppgifter för att kunna logga in någon. Men man på grund av licenser och sånt kräver att man loggar in. Och längst till vänster i bilden, den här lilla orangea rutan, så har ni eleven då som ska logga in. Eller läraren eller någon annan som har med skolan att göra. Och I mitten så har ni skolan, den organisation som vet om jag som lärare eller elev tillhör skolan just nu och som också kan filtrera bort sådana personuppgifter som inte ska skickas med bort till den digitala tjänsten. Så tanken är alltså att man har en inloggningsmetod. Eleven längst till vänster visar vem, vem det är på något sätt genom att logga in. Och, och man gör det hos sin skolhuvudman, så att säga. Och den går i god för genom att digitalt visa för tjänsten tillräckligt mycket om vem det är som loggar in och då också från vilken skolhuvudman. Och det är det som vi, Skolfederation försöker hjälpa till att lösa på ett standardiserat sätt som ska vara så enkelt som möjligt för alla parter. Det är ju oan... Jag ska bara backa en liten stund och säga det är ju inte tanken att den här vägen att man ska få med sig alla möjliga personuppgifter och alla uppgifter som har att göra med den struktur som skolan uppbyggt kring med, med, med grupper och så. Utan det kommer ett senare pass idag som pratar om det vi nu kallar för provisionering. Så här pratar vi just bara autentisering. Det vill säga veta vem det är och i vilken roll den personen loggar in. Och från, och från vilken skola? Och Sen är ju nästa fråga då, vad kan man logga in med. Och När vi har den här modellen där med eleverna och lärarna till vänster och skolhuvudmannen i mitten då är det ju skolhuvudmannen som bestämmer vad man kan logga in med. Och Det är en fiffig grej med den här modellen som Skolfederationen representerar. Så att dels kan skolhuvudmannen själv dela ut inloggningsmetoder till lärare och elever till exempel genom att man upphandlar någon lösning som har det i sig eller någon säker lösning för det. Men det är också möjligt, om ni tänker er föräldrascenariot, det som redan finns på många ställen idag att det kan vara möjligt att inkludera sådana inloggningsmetoder alltså som jag då ibland kallar för e-legitimationer när de är lite högre i säkerhet, eh, som föräldern själv har skaffat. Så att säga. Så där, till, till exempel föräldragruppen så ska ju, kanske då inte skolan behöva skaffa det. Så det är två vägar. Och sen när de där används, då, det här man har fått för att logga in med e-legitimationen eller inloggningsmetoden. Om vi då tänker oss eleven till vänster eh, som då loggar in hos sin skolhuvudman i steget ett. Skolhuvudmannen visar upp de tjänster som är relevanta. Det är så att säga ett huvudflöde. Det måste inte gå till så. Det kan också vara så att eleven hoppar direkt till den digitala tjänsten som hänvisar tillbaka eller anvisar tillbaka till skolan. Så det är, det ingår också i det här tänket och det som Skolfederation stödjer. Men det här är så att säga det enklaste sättet att beskriva det. Att man loggar in i sin skola, man väljer den tjänst och ibland kan man då också behöva välja om man är... Man kan ju vara i princip då både lärare, elev och förälder samtidigt kopplat till en viss skola. Och så väljer man vilken i så fall av de rollerna man loggar in som om det skulle vara tvetydigt. Och så skapar då skolan ett digitalt intyg i stunden som gäller just nu. Det gäller närmare bestämt ett ganska kort ögonblick, just det där intyget. Så att den digitala tjänsten kan släppa in användaren och veta tillräckligt mycket om vem det är. Det är Skolfederation. Och just nu så är det 240 stycken medlemmar. Det ökar varje månad. Så, eller har det ökat, Ulrika, sen sist? Det är 240 i november 2018. Eh, och I oktober var det kanske 236 eller någonting sånt där. Så det funkar precis så. Sen om man tittar lite mer med förstoringsglas på hur det funkar så finns det då redan idag i skolfederation stöd för att ange vilken tillitsnivå. Och då kommer man till det här ordet tillit också som Tony nämnde. Vilken tillit har vi till själva Inloggningsmetoden är det det här primärt beskriver. Då. Men i tillitsbegreppet kan man också baka in att vi också har tillit till skolhuvudmannen. Eh, och då finns det en tillitsnivå bas redan i Skolfederation. Um, vi tar en publikfråga här igen. Hur många av er vet att ni använder tillitsnivå bas i era lösningar? Ja, men det var en hel del händer. Ungefär 20 säger jag till de som hänger med per video. Och Sen har vi tvåfaktors. Hur många av er vet om ni har transaktioner med tvåfaktorsnivån? Men kolla, det var fler händer. Egentligen skulle jag vilja göra freeze där, för det är precis det här vi ska prata om sen. Det var ungefär 15 händer på det. Och Sen så bör också eller högre tillitsnivåer än bas och tvåfaktors också välkomna. Men om ni börjar se där att det behövs, och i takt med att vi alla ser att det behövs, så ska, behöver vi lägga till en aning, justera en aning i hur skolfederation funkar för att representera de tillitsnivåerna på ett bra sätt. Och Där har vi också frågan om utländska e-legitimationer som kommer nu. Men bas och två faktor. Så om det är blankt så, så tänker vi att det är bas, eller hur? Man kan lämna tomt. Och Varför behövs BAS? Nu har jag ett exempel. och Jag vet inte om det är så himla bra, exempel, för det är inte färdigsnackat. Men om man bara, bara som ett exempel, och för att ha något i huvudet där det kanske är begränsat, vi kan tänka oss något annat än digitala nationella prov. När vi sitter i en miljö där det finns väldigt lite förutsättningar för att skapa en tvåfaktorsautentisering. Då kan det ju behövas att man får logga in med BAS, även om man också kan få logga in med säkrare metoder och att det ändå blir mycket säkrare än om man loggar in med vilket användarnamn och lösenord som helst därför att skolan har delat ut själva inloggningsmetoden till eleven. Så att I och med att det är skolan som skickar identitetsintyget och i och med att skolan har delat ut inloggningsmetoden så blir det ju någorlunda tillit även om det är så att säga en enfaktors eller en bas. Men så har vi också det här med tvåfaktors. Ett annat exempel, det är fortfarande digitala nationella prov. Men om man då tänker sig kanske lärarnas tillgång, de sitter inte lika kinkigt med utrustningen. De kanske lättare kan logga in med en säker och att det också krävs därför att de får tillgång till känsliga personuppgifter. I det förra fallet så tänkte jag mig att där får man inte tillgång till några känsliga personuppgifter, man får tillgång till ett tomt prov. Men här, då, lärare som till exempel ska få tillbaka eller rätta eller någonting sånt där, som får tillgång till känsliga personuppgifter, då krävs det ju en tvåfaktors ihop med att man säkert vet vem det är, en starka, så kallad stark autentisering. Och Båda de här två varianterna stöds i Skolfederationen idag. Sen då har vi förstått att det blir ju ett krav att vara med i en federation för att få tillgång till Skolverkets prov, till digitala nationella prov. Ehm, och då har vi på Internetstiftelsen tagit ställning till det här att när det nu kommer som ett obligatorium så gör vi ett paket för de som inte tillhör... Eller vad man än tillhör. Men vi gör ett kostnadsfritt paket av Skolfederation. Vi kan kalla det för Skolfederation light, lite på skoj så länge. Så får vi se vad det formellt ska heta. Men ett Skolfederation, om man bara använder Skolverkets som digital tjänst så kommer det vara kostnadsfritt fortsättningsvis. Så att det inte ska bli en fråga om pris för att, gå med, eller för att vara med i skolfederation kopplat till frågan om att den här digitaliseringen som digitala nationella prov medför. Vi vill inte vara ett hinder i den utvecklingen. Och vill man köra fler tjänster än mot Skolverket då kostar det enligt en ordinarie prislista som redan finns. Är det några här inne som är skolhuvudmän men som inte är med i skolfederationen? Nej, ni är så peppade allihopa. Hej, där hemma, bakom kameran. Ni kanske är intresserade av det kostnadsfria? Då ska jag tala om ett litet initiativ som vi har startat ganska nyligen. Eh, som, eh, vi hade arbetsnamnet elevlegitimation, men så kom vi på att det egentligen inte är ett så lyckat namn, för vi, det är ju inte elevlegitimation som lärarlegitimation. Det är alltså ingen särskild legitimering. Men däremot är det en fråga om när vi har elever som skulle behöva tvåfaktorsautentisering för att de till exempel ska komma åt sina egna känsliga personuppgifter. Då behövs det ju det som kallas för stark uh, autentisering eller tvåfaktorsautentisering. Um, och det vi då vet, en pusselbit i det här, det är att alla e-legitimationer som är godkända av DIGG, det är ännu inte så väldigt många, men det är några. Uh, det är till exempel Freja, det är BankID, det är Huddinge kommuns e um, åtminstone, och AB Svenska Pass. De uppfyller det här med att vara en stark autentisering. Men i skolans värld så har vi ju fler lösningar som kanske skulle kunna uppfylla det här och som redan gör det. Och därför har vi tagit ett initiativ som vi kallar än så länge för elevlegitimation och som egentligen är ett kommunikationsprojekt kan man säga, alltså en mänsklig kommunikation. Vi vill gärna hjälpa er att se goda exempel och att vi kan lära av varandra. Så att eh, de av er nu, som räckte upp handen här på tvåfaktorsautentisering får väldigt gärna höra av sig. Ni får kontaktuppgifter om en stund. Så, så kan vi publicera lite kort information bara om er på skolfederation.se så att andra ser ja, men här pågår det något och då kanske vi kan fråga dem lite och, och så kan vi göra lika till exempel. Mm. Och sen bara ni som är lite mer åt det juridiska hållet här och som bryr er om avtal och upphandling och sånt. Eh, om man då tänker sig liksom vad, vad skulle kunna vara möjligt i våra skolor. Då är det ju dels det ni själva tillhandahåller som vi har pratat om, det här med två faktorer och bas. Och det kan ju vara antingen särskilda lösningar eller de kan sitta ihop med något som ni ändå upphandlar som har med skolan att göra. Men det kanske inte riktigt räcker att titta inom skolans värld, inom den förvaltningen i kommunen till exempel, utan ni kan också titta om ni har några centrala avtal i kommunen. Ni kanske till exempel har, eller snart har gått med i ett valfrihetssystem hos myndigheten DIGG för då har ni redan avtal om, att, om andra e-legitimationer. Till exempel kan Freja redan ligga där, eller Bank-ID ligger redan där i de valfrihetssystemen. Och det kanske, där kanske kommunen då har gått med av något annat skäl, till exempel att man har invånartjänster där man behöver kunna logga in med Freja och Bank-ID. Så det kan skolan också dra nytta av, menar jag, om det redan finns sådana avtal. Och sen om vi går ner, nu kan ni som tycker det här blir för tekniskt ni kan sova en stund. <laughs> Men nu lite mer på det praktiska då. Så om vi tar någon liten checklista på det jag försöker förmedla. Det är att man dels behöver anskaffa inloggningsmetoder, kanske både bas och tvåfaktors, eh, att dela ut till elever och personal. Och att ni ska se över avtal om e-legitimering som kanske finns centralt i kommunen eller i, i skolkoncernen. Ni behöver ordna en kopplingsfunktion mot det där. Man tänker sig den pilen längst till vänster i bild. Att den, där kommer det ju en autentisering från den som står för själva inloggningsmetoden. Om det är e-legitimationer så kommer det i ökad utsträckning i framtiden komma från en så kallad IdP, från e legitimationsutfärdans IdP eller så är det BankID och då kanske det kommer via någon, någon annan part eller med BankID-teknik direkt till er. Så det behövs en kopplingsfunktion på något vis. Och den, kan, den måste inte vara just nära skolan, den kan vara central i kommunen också. Det, det kan ni lösa som ni vill. Och till höger i den gröna bilden så behöver ni en IdP, alltså en Identity Provider funktion som är riktad ut mot de digitala tjänster som har med skolan att göra. Men den kan ju också vara en helt central funktion och fungera på många olika sätt, inte bara för det här. Och sen behövs det attribut och det ska det här registret, burken där symbolisera. Och där behöver ni hålla reda på elever och skolpersonal. Och det är ju det, om jag förstår saken rätt så är det det som är det trickiga, att hålla det liksom rent och fräscht där. Det allra, allra viktigaste är ju att hålla reda på när folk börjar och när de slutar. Och Där har vi pratat lite om ett särskilt behov, nämligen att försöka ta hand om när elever byter skola och kanske hitta på någon regel för hur man kan märka upp att den här eleven inte är elev här längre, men den var elev här ganska nyss. Så att det här intyget kan du ändå lita på. Och sen förstås att gå med i Skolfederation, och innan man går med så kan man testa i sandlådemiljö helt fritt. Men sen så kan man gå med och börja skicka till den digitala tjänsten. Ett vanligt missförstånd när, när vi till exempel ritar federationer som ringar det är att man tror att eh, in, själva intyget går via federationen. Det gör alltså inte, utan själva intyget går direkt mellan parterna. Direkt mellan skolhuvudmannens IdP och den digitala tjänsten där eleven loggar in. Ja, men nu undrar jag lite grann, hur ser det ut i Södertälje? Hallå? Ja. Vi håller på att uh, titta på det här också och uh, vi skulle vilja testa en till två olika tekniska lösningar för två faktor. Och egentligen så är det inte de tekniska lösningarna som är jätteintressanta att testa. Tekniken är inte så svår, samtidigt som den är jättesvår. Men utan hur fungerar det här i en skolmiljö där man har elever, lärare och... Uh, ja, det ska ju då förhoppningsvis inte störa allt för mycket på utbildningen. Vi har tänkt att göra en pilot under 2019 eh, med två olika lösningar. På nästa sidan. Tack. Där vi då eh, tittar på en eh, baslösning och det är den här eh, dosan som man ser uppe till höger. Nej, till vänster. Eh, där vi då använder vår egen IdP för att eh, förstärka användarna av något lösnordet med ett snurrande lösenord som de kan använda då för att komma åt de här känsliga uppgifterna. Den andra som vi tittar på är Freja eID i någon variant. Det skulle ju vara ett exempel på en lösning som man kan köpa på stan. Det är ju som sagt enkel teknik om man är teknikriktad, men samtidigt sätta upp en lösning med dosor och grejer kan vara väldigt knepigt för många huvudmän, utan då kanske det är enklare att köpa någonting som man kan låta någon annan göra. Det finns också, Om man tittar på vad vi har för ansvar som skolhuvudman så finns det ju väldigt mycket personinformation här. Det har varit väldigt mycket fokus på digitala nationella prov. Om vi hade stått här för två år sedan kanske hade vi kanske mer pratat om eh, Datainspektionens granskning, utan jag tror det var Engelska skolan, där de sa i princip att för att komma åt lärplattformen så ska eleverna ha två faktorer för att det är så pass känslig information. Det är omdömen och det är sjukdomar och allt möjligt som ligger där. Den eh, diskussionen har nästan försvunnit, men det ändrar inte behovet, eller det uttryckta behovet att vi måste skydda den här informationen. Så, jag har då tänkt att utsätta våra elever eh, för att antingen ha en DOSA eller fria e id Då gäller det att man har någon skola någonstans där man tillåts ha telefonen i fall eller en padda som är managerad så vi kan hantera individuell. Och så ska vi göra någon utvärdering till det här och se hur det funkar. Ja. Så det är ett exempel. Men ni som räcker upp handen här, var snälla och hör av er till min kollega. Kan inte du bara ställa dig upp? Ni kanske känner henne allihopa? Åsa Jernberg, Internetstiftelsen. Så kan vi publicera några rader om era piloter och så delar ni mer på det sättet. och Använd förstås Dela digitalt också, så att säga. Men det här är ett sätt att försöka få igång en rörelse kring att skapa enkla tvåfaktorslösningar för elever och gärna även för lärare på enklast och billigast möjliga sätt. Och förstås mest användbara, inte minst. Eller hur? Och med det här så vill vi tacka för oss. Kom med i Skolfederationen om ni inte har gjort det. Stort tack.